ingen blir väl så stor som Lady Gaga tyvärr. Nej, nej, det kommer väl som var 20 år kanske. Ja. Men det är en annan lite tristare jämförelse, det är att, att man kan säga då att Lady Gaga var på sommarkrysset, nu fyller hon Globen. Du och jag var på sommarkrysset, nu sänder vi radio och tv i en skrubb. Åt andra hållet menar du? Åt andra hållet, det kan ju också gå ut för. Ja, det kan. Tror du att vi har pikat? Ja, tror det har vi säkert för länge sedan. När pikar vi då? Nej, jag vet inte vad det är när vi karriärsmässigt, har vi pikat karriärsmässigt? Inte du. Jo, men vadå? Eller vadå? Nej, men just jag har filmen kvar. Jag har filmen fan. Juning har varit med, för er som inte vet det så har Juning spelat en av huvudrollen är i Jesper Ganslands kommande film. Mm. Och den, Blondie. Och den kommer nu i september. Och vet du, nej men där tror jag om jag sköter mig där, då har jag ju en chans alltså. Ja, till en ny karriär. Till en lite högre status igen. Ja, just det. Från skrubben till liksom, att komma upp dig. Det är lite grann liksom. Då kommer inte du vilja komma hit. Då är jag ditt sommarkryss. Ja, nej men för alltså, du kommer inte vilja komma tillbaka. Men jag kommer alltid vara hos dig. Med kött. Ja, kan du klä dig kött. I kött och vad som helst. Du kommer alltid med fika. Ja, det gör jag.